Sverigedemokraterna fick ju nästan 13% i valet. Och många frågar sig nu, hur gick det här till egentligen? Vad var det som hände? Och vad missade de andra stora partierna? En vecka efter valet så har vi nu bjudit in 3 politiskt aktiva för att prata om Sverigedemokraternas framgång och vad de själva missade vad gäller integrations- och migrationspolitiken. Så jag har med mig här den här morgonen Victoria Cavesa, längst där borta, genusforskare och företrädare för Feministisk initiativ. Hanif Bali, moderat riksdagsledamot, välkommen. Och Laven Redar, socialdemokratisk riksdagskandidat. Ni ska alldeles strax få göra er egen analys av SDs framgångar. Varför det blev så egentligen och vad de andra partierna missade. Men jag tänkte att vi skulle börja lite grann med er egen bakgrund. För det är ju så att ni faktiskt alla 3 på lite olika sätt har personliga erfarenheter av hur det är att komma till Sverige som flykting. Om vi börjar med dig, Hanif, du var ensamkommande flyktingbarn. Hur gammal var du när du kom hit? Alltså jag blev skickad till Sverige när jag var 3. Så jag hann fylla 4 precis när jag kom till Sverige. Det var under Irakkriget, första Desert Storm där, som mina föräldrar hade flytt från Iran. När jag var några månader så hade vi bott i Irak några år. Och sen börjar Irakkriget där och då blev de tvungna att skicka iväg mig. De själva kunde inte komma. Så jag blev skickad till Sverige och fick bo i början väldigt mycket i familjer i närhet till som kände dem på något sätt så där, uppvuxen i Sverige. Hur upplevde du första tiden i Sverige? Alltså jag började i förskola i Angered och jag tyckte det var en väldigt bra förskola och det fanns en persisk lärare där. Förskollärare. Så jag lärde mig svenska väldigt, väldigt snabbt för att jag kunde bara peka, fråga på perska, vad heter det? Och så fick man reda på svenska och när man är så liten så lär man sig det så himla snabbt. Mm. Och det var en väldigt fin förskola, kommer jag ihåg. Så det var väldigt annorlunda när man kom till Sverige. Jag kommer ihåg en gång så var det en kille som, han gjorde värnplikt säkert, så kom hem så här, och jag var ute på gården och lekte och så ser jag en kille i liksom militärkläder och jag blev bara livrädd så här. Jag bara, nu har kriget kommit hit liksom. Sprang och gömde sig så där. Men jag kommer ihåg min första tid i Sverige var väldigt lugn faktiskt. Hur var det för dig, Victoria? När och hur kom du till Sverige? Jo, jag kom till Sverige 1984. Jag var 9 år. Och jag kom med min mamma och mina 2 syskon och det var för att min pappa hade dödats i kriget i Uganda. Och det var då under Idi Amin. Och vi fick fly helt enkelt, fly landet. Och min mamma hade en kompis som bodde här i Stockholm. Som gav henne rådet, eller sa till henne att vi skulle kunna komma hit till Sverige. Och på den tiden var det ju väldigt, det var ju helt annorlunda än vad det är idag. Mottagandet av flyktingar. Och vi blev väl mottagna. Och det var väldigt mycket humanitet och solidaritet, alltså den här internationella solidaritet som Sverige stod för med Olof Palme. Och ja, det var underbart att komma och få bli behandlad som en människa. Så du har också bra minnen egentligen från din första tid i Sverige? Ja, både och. Själva mottagandet var ju väldigt bra. Men sen så fanns ju rasism redan från första liksom från början, för att jag kom ju till en skola där jag var den enda svarta eleven och jag kommer ihåg att jag stod på skolgården och alla skulle känna på mig. Det var barn som stod runt i en ring runt mig på skolgården och jag tänkte att de är ju nyfikna såklart för att vi har ju olika hudfärger. Men sen så var det en grupp killar på 5-6 stycken som väntade på mig varje rast och ville slå mig. Och det här hände över 4 gånger och till slut gick jag till min lärare och berättade att jag blev slagen. Och då sa min lärare att om du är rädd att gå ut på rasterna, då kan du ju sitta inne. Så jag fick sitta inne på rasterna och gick aldrig ut. Och till slut så, min mamma när hon fick reda på det så tog hon ut mig från den skolan. Så rasismen var redan, man kan säga ju, just det här med det vi ser idag, det är någonting som har funnits under en väldigt, väldigt lång tid. Mm, såklart, det kommer ju inte från ingenstans. Nej. För dig, Laven, så var det ju så att du är född och uppvuxen i Sverige, men dina föräldrar kom hit på 80-talet. Ja. Nej, men de flydde förtrycket som fanns där och det är också under 80-talets krig mellan Iran och Irak. Mina föräldrar är kurder.
pappa kunde inte vara kvar i Irak som kurd och min mamma flydde också från Iran. Så de träffades faktiskt här i Sverige. Så jag har inte haft samma erfarenheter som ni har, men har i allra högsta grad växt upp med föräldrar som delar den här typen av erfarenhet att vara flyktingar, behöva fly, komma till Sverige och på nytt börja ett liv här. Mm. Hur har det påverkat dig? På många olika sätt. Man tar ju del av olika strukturer i samhället. Man har föräldrar som påtvingar att man måste liksom kämpa hårdare som ung. Har de här kraven att du måste klara skolan bättre än alla andra. För att ska du klara dig i det svenska samhället, ska du bli accepterad här så måste du plugga hårt, du måste kämpa. Och då tar man ju också del av de här strukturerna som finns. Att man behöver kämpa mer för att kunna klara sig. Och det är ju precis det vi måste nu kämpa för att se en skillnad i. Att vi ska inte ha de här strukturerna där det inte ska göras skillnad på människor utifrån etnicitet. Om vi går då till valet och att Sverigedemokraterna faktiskt fick 12,9% av rösterna i Sverige. Vad beror det på? Vad tror du? Ja, men alla har 20 olika analyser. Men jag tror det enklaste förklaringen är förmodligen att de har en populär politik. De har delvis en politik inom både arbetsmarknad och så vidare som attraherar väldigt breda väljargrupper. De har ju tagit den här klassiska 10-90-frågor liksom, eller 20-80-frågor. Nämligen att 20% av befolkningen ogillar, tycker väldigt starkt i dem, men 80% håller med dem. Mm. Så de har till exempel höjd tak i A-kassan, de har liksom olika saker som är ganska populära. Och sen har de migrationspolitiken där de har i alla fall ett gillande, vad man vet från SOM-institutet, från över runt 50% av svenska folket i alla fall tycker på något sätt att man ska ha ett minskat flyktingmottag. Vet vi vilka de här SE-väljarna är? Om man tittar närmare på SVTs vallokalsundersökning så kan man se några saker som är väldigt intressant. Och det är att de väljargrupperna som röstar på Sverigedemokraterna, det är en grupp som många gånger känner ett stort missnöje över de politiska partierna, har ett lågt förtroende för samhällets institutioner. Det är människor som har en svag ställning på arbetsmarknaden, människor som har knappa resurser utifrån att man kanske har en låg pension eller lever på en låg sjukersättning och så vidare. Så att det man ser, och man måste komma ihåg, det är att det är en grupp som känner ett starkt missnöje över den situation man befinner sig i. Och då kanaliseras det här missnöjet ut i att många väljer att rösta på Sverigedemokraterna. Du skakar på huvudet, Hanni. Nej, alltså den analysen kanske gick ihop 2010, men inte idag. Alltså, tittar man i den här överklassgetton så är det ju Sverigedemokraterna går fram där. Tittar man på fattigare områden så går Sverigedemokraterna fram där. Men man ser snarare, så ser man en bred framgång av Sverigedemokraterna nästan samtliga områden. Det man ser ju också, det är snarare vissa Norrlandskommuner som är oftast väldigt fattiga där Sverigedemokraterna inte går fram. Så jag köper inte den analysen helt och hållet. Det är helt enkelt många som är missnöjda. De är helt enkelt missnöjda för att alla andra partier inte håller med dem i den här invandringsfrågan som de prioriterar. De som tycker att invandringsfrågan är viktig i stor utsträckning, de kommer rösta på Sverigedemokraterna. Men om man tittar lite självkritiskt på det här då, vad har de andra partierna missat? Vad säger du, Victoria? Ja, men alltså, om man tittar på de senaste 8 åren och alliansens politik så har det ju inneburit skattesänkningar, enorma skattesänkningar, utförsäljning av välfärden. Och jag tror att de har ju faktiskt lagt grunden för det här missnöjet. Och man kan ju se också att nu var det ju flera från alliansen som gick över till Sverigedemokraterna. Och jag tror att vi måste bygga upp ett samhälle där välfärden stärks. Och annars så marginaliseras människor och hamnar utanför. Och det här är någonting som beror på alliansens politik faktiskt. Alltså, jag tror man ska vara försiktig med den typen av enkla förklaringsmodeller och skylla på något sätt att Sverigedemokraterna växer för att alliansen har sänkt taket i A-kassan eller sådana här ganska sjuka förklaringsmodeller. Det finns massor av länder där man inte rört bidragsnivån och inte sålt ut välfärden, men där fortfarande populistiska och främlingsfientliga partier går framåt. Så sådana förklaringsmodeller, förutom att de är helt ovetenskapliga, så är de ju gravt förenklade. Men är det inte så att det känns som att ni politiker är lite rädda för att prata om integration och flyktingmottagande? Nej, ligger det någonting i det? Det känns som att andra partier inte riktigt vill ta i de här frågorna.
Alltså, man får inte låta Sverigedemokraterna sätta dagordningen. Vi såg bland annat i Europaparlamentsvalet att det var en diskussion om fruktansvärda Fort Europa, hur människor dör på vägen hit. Men där fick de andra partierna sätta dagordningen och debatten kom att handla istället om till exempel lagliga vägar till Europa och så vidare. Så att vi måste ju faktiskt sätta agendan och dagordning för hur vi ska diskutera de här frågorna. Och det är där vi har ett problem. Precis. Vi ser också en annan sak, och det är att vi måste ha en tydlig jämlikhetspolitik för människor. Man kan inte fortsätta bedriva en politik där missnöjet ökar och där Sverigedemokraterna får sätta dagordningen för hur problembeskrivningen ska se ut, men också hur lösningarna ska se ut på det här problemet. Utan tydligt måste vara från alla partier att vi ska ha en jämlikhetspolitik, att konflikten ska vara en höger-vänster-konflikt. Det har det inte varit i det här valet. Istället så ser man att de olika partierna centreras till mitten. Det är svårt att se de stora skillnaderna mellan de olika partierna. Och istället ser vi ett värderingsval nu som handlar om nationalistiska, auktoritära värderingar versus, eller kontra liksom, individualistiska värderingar på något sätt, frihetliga värderingar. Och där ser vi också två partier som går framåt. Det är Feministiskt initiativ och det är Sverigedemokraterna som går framåt. Vi måste återgå till en tydlig konfliktlinje mellan vänster och höger. Och där kommer vi nog också kunna samla upp det här missnöjet med en tydlig jämlikhetspolitik. Jag vill också tillägga att jag vill inte heller att Sverigedemokraterna ska sätta dagordningen. Och när man diskuterar invandringen, som det kallas, så handlar det faktiskt om att inte prata om människor som kostnader. Vi måste gå tillbaka och prata om människovärdet, allas lika värde, mänskliga rättigheter. Och precis som du säger, det handlar om jämställdhet, det handlar om jämlikhet, det handlar om att bygga upp ett samhälle där människor är inkluderade. Och då behöver man en vision om vilket samhälle vi vill leva i. Och politikerna pratar inte om vision, de pratar om siffror hela tiden. Politik måste handla om vilket samhälle vi vill ha. Och tittar man då på Sverigedemokraterna, de pratar ju hela tiden om att Sverige är för vita svenskar. Alltså att det är bara vissa grupper som får tillhöra svenskheten. Och vi då som är rasifierade, vi ingår inte i den här svenskheten. Och det är en rasistisk ideologi som deras politik bygger på. Och säger man inte det här tydligt och klart från politikerhåll, då normaliserar man den rasismen som Sverigedemokraterna faktiskt står för. Alltså, 2010 kom det runt 8 000 asylflyktingar stanna i Sverige. I år kommer det vara runt 64 000. Visioner kommer inte se till att det finns lärare i klassrummen. Visioner kommer inte se till att vi kan få en budget att gå ihop. Det här kommer vara stora utmaningar för det svenska samhället. Vi måste ha svar helt enkelt på hur vi ser till att vi kan budgetera för skolan, att vi kan budgetera för bostäder för 64 000 familjer som det kommer förmodligen vara. Och det går inte att bara stå och prata om allas lika värde, utan man måste få en budget att gå ihop. Och då måste vi faktiskt, vi måste förändra bostadsmarknaden, vi måste förändra arbetsmarknaden, vi måste se till att anhöriginvandringen blir mer ändamålsenlig. Det finns massor av reformer som finns att göra. Det här är ju stora frågor. Det är viktigt att de kommer upp på tapeten. Men vi måste faktiskt bryta där. Vi kommer att fortsätta diskutera det här vidare. Tack för att ni kom hit den här morgonen. Tack.